Mitt namn är Sensei Wu. I förra avsnittet hittade Paifor 2 av de 4 giftsvärden och medan ninjor låste upp sina elementära fordon. Det visade sig också att Kai har en syster som heter Nia som är tillfångatagen av skeletten. Frågan är om hon fortfarande lever. Det ser inte bra ut. Massa saker att betala. Och inga inkomster. Och vad ska jag ta mig till? Jag kommer. Vänta bara. Ett ögonblick. Hallå ja. Johnny Fander. Det var länge sedan man såg dig här. Vad har du gjort den senaste tiden? Jag var på längre expedition ute i öknen. Men nu går det med museet. Det kan inte gå sämre. Jag har haft en gäst på 3 dagar. Det var bra att jag kom hit. För sandfolket gav mig någonting mycket värdefullt. Här. En karta. Över vad då? Den leder till Seng Hos grav. Verkligen? Ja. Och vi vet båda var han gömde i graven. Hallå, ni kan aldrig gissa vad jag har gjort. Du har gjort bort dig. Nej, jag har skaffat en radio. Varför har du skaffat en radio? Så jag ska kunna lyssna på mitt favoritprogram, Snack med Brickman. Och Piper hittade 4 giftsvärden, inte kött för Ninjago. Och istället för att träna så skaffade du en radio. Tyst Kai, nu börjar det. Jag måste lyssna. Jag älskar också Brickman. Nu sätter jag igång det. Brickman. Välkomna till Snack med Brickman. Mitt namn är Brickman och idag har jag med mig den kända upptäcktsresanden Johnny Thunder. Så Johnny, du säger att du är Ninjagos största arkeologiska utgrävning på spåren. Det stämmer. Jag har nämligen hittat kartan till Seng Hos grav. Intressant. Kan du inte berätta för våra tittare även den här Cheng Pui? Seng Ho menar du? Jo visst. Seng Ho var Ninjagos sista kejsare. Han var mest känd för sin så kallade svärdspira. Legend sa att han var ute och gick en dag då han plötsligt snubblade på något som han trodde var en sten. Men när han tittade efter såg han att det inte var en sten. Det var en stor huggtand som satt fast i ett svärdshandtag. Enligt legenden var den så stark att den kunde skära genom svärd. Svärdspiran blev den främsta symbolen för Seng Hos makt. Det fanns till och med avbildad på Ninjagos flagga. Men några år innan sin död abdikerade han dock och ledde resten av sitt liv tillsammans med sandfolket ute i öknen. Det kom bra överens och innan han var död hade byggt en stor pampig gravkammare åt honom. Där det begravde både honom och svärdspiran. Jag har nu träffat sandfolket och jag har fått en karta som leder till hans grav. Det kommer dock bli mycket farligt och därför behöver jag erfarna äventyrare som kan hjälpa mig. Är ni intresserade så kan ni gå till Stora torget på Ninjago City imorgon. Ja, vi måste med på den här expeditionen imorgon. Jag visste inte att du gillade Johnny Thunder, Kai. Det gör jag inte. Men den där svärdspiran är ju giftsvärdet. Det har du rätt i. Vi får skynda oss. Det kommer säkert vara fullt med folk där imorgon. Jag trodde faktiskt någon skulle komma. Hallå, vi vill vara med. Ni ser inte ut att vara erfarna äventyrare. Vi har slagit mot ormar och skelett och drakar. Det finns inga bättre äventyrare i hela Ninjago. Okej. Ni är den enda som har kommit så ni kan väl få vara med. Yes. Jag vet. Vi ska hänga med Johnny Thunder. Det var inte därför jag sa yes. Skynda på lite slöjsar. Jag gillar dig. Vi ska vara hårda tag. Jag håller med precis. Men kom nu. Ja. Ursäkta om jag låter lite dum, Kai. Men vad gör en ninja egentligen? Vi skyddar de som inte kan skydda sig själva.
Ja, det var bra att ni följde med här. Svärdspigan kommer behöva allt skydd de kan få när ni ska ta den till Niago Cities museum. Niago Cities museum? Ursäkta en sekund. Den där Johnny Thunder kör ju hårdare med oss än vad Sensei någonsin har gjort. Och Kai verkar gilla honom i alla fall. Hallå ninjor, vi har ett problem. Vadå? Johnny Thunder tror att han ska få ta med sig svärdspigan till Niago Cities museum. Men det går ju inte. Vi måste ju ha svärdspigan så inte Piper får tag i den. Vi får nog helt enkelt stjäla svärdspigan när vi får tag i den imorgon. Du är nog rätt. Godnatt. Bra jobbat vänner. Vi har tagit oss över hela öknen. Någonstans där inne finns svärdspiran. Bra, betyder det att vi kan stjäla den då? Tyst Jay. Ni tänkte stjäla den? Du Johnny, det är en sak vi borde berätta. Den här svärdspiran, det är egentligen ett giftsvärd. Och om inte vi stjäl den kommer andra att göra det. Jag visste att jag inte borde litat på ninjor. Ni är min simpla tjuvar. Johnny, kom hjälp till. Vi återfår loss dem. Johnny! Johnny! Åh, förrädare! Kai, ser du det där fjället här borta? Det är ett lila ormfjäll. Piper! Jag måste stoppa dem. Jag får absolut inte få tag i giftsvärdet. Svärdspiran. Äntligen ska den få sin rättmätiga plats på Niago Cities museum. Nej. Äntligen ska den få sin rättmätiga plats i The Great Devourers käftar. Stopp där Piper. Men ser man på, är du inte min kära vägvisare? Har du följt efter oss hela tiden? Det har sina fördelar att kunna bli osynlig. Särskilt när man ska döda en ninja. Du kanske är osynlig, men jag ser fortfarande dina spår. Ja. Mitt huvud. Ninja go! Nej. Du förlorar Piper. Det är dags att du lär dig skillnaden mellan att besegras och förlora. Be om ursäkt. Väl nu Kai, rädda giftsvärdet eller din vän? Hjälp mig Kai. Varför ska jag hjälpa dig? Du hjälper ju inte oss. För du sa att en ninja skyddar de som inte kan skydda sig själva. Och varför sa jag så? Jag har dig. Och jag har det tredje giftsvärdet. Jag skulle gärna hjälpa er, men jag har händerna fulla som ni ser. Ciao. Du räddade mitt liv Kai. Du hade rätt. Det var annars ville stjäla svärdspiran. Förlåt att jag inte trodde dig. Det är okej Johnny. Vi kan aldrig göra misstag. Även jag. Ibland. Kom så hjälp dina vänner där ute. Och jag har inte känt mig så tillprattad sen min och Coles dubbelsäng rasade. När jag låg underst. Vi såg Piper komma ut med giftsvärdet. Men det finns fortfarande ett kvar. Jag vet inte om det skulle vara till någon hjälp. Men om ni någonsin behöver mig så kommer jag finnas där för er. Tack Johnny. Den här resan har varit lärorik för oss båda. Men nu är det dags att ta itu med Piper en gång för alla. Kick back, grip around and spin, and then we jump back to